fortfarande hypade. Hon möter Pronax! Hon är ändå inte bättre än oss. Skit i vem fan det är. Det är nollor. Var ska ni? Va? Det är ju kniv. Ja, det är kniv. Jag skulle röra yard. Ja, hoppar bort till vänster och höger. Visa dina C-sätter. Jag fick två creep. Två Z. Jag fick två creep. Jag fick creep. Två creep. En snabbad. Jag har 100 hopp. Nice. En till. Sätter blocker då. Oh my god, Pronax, let's go. Gå bara runt honom. Sweet! Pronax, snabbra. Det är swappa, eller? Ja. Tänk på deras hela fucking taktik, eller? Ja, och vi måste ändå face dem hur som helst. Bättre sätter. Tänk där, alltså om vi vinner kan vi adda han och få kontakter typ i bättre världen. What? Nu sitter han såhär, och du går där, och jag går där, och du går där. Det är så mycket kul redo. Fattar värsta steady makesen överallt. Ja, det är bara vad ni vet, som ni tror. Ludde var ju bra. Det är inte det. Kom igen nu, jag får inte helst nu. Nu kör jag bara. Vadå, ta det bara. Nu har vi tackat det. Kom igen. Åh, oh, yeah. Här då. Jag dog. Pronax inte bra, eller? Han är inte bra på aimen ändå. Ja, jag får se. Jag håller yard, vet du. Deppa inte ihop nu, boys. Kör nej, bara. Nej. Kör, jag kör, vi kör så gott vi kan, kom igen nu. Ja, jag är under CV, jag är under CV. Jaha. De sitter i lite med sina salen. Kom igen nu, grabbar, let's go. Ha det bara lugnt, alltså. Var inte sexig alltså, kom igen. Decoys out. Knär öppen. Smoke, akta nere. Jag är vit inne. Nej, klar. Akta gula. Gula. Ta dem ner. Kommer ner nu. Akta fake. Bakom den. Oj, en vänster. Ramp. Hoppa ner ramp. Fuck. Jag skulle hoppa när han kom fram. Ska vi köpa eller? Jag kör CZ. Köp en CZ eller PT50. Kom igen nu. Han såg oss. Nice! Jag har vapen, fuck det. Ingen där. Jag drar ner. Jag går ner. En är blåa. Pet! Nej. Gud, exakt. Blåa kom. Skada knar. Nej. Nice. Går dem, går resten. Jag går till den. Han är main tak, in med. Ja, skadar mig. Han går. Han är tar. Nice. Sista ramp. Det är ramp. Du har bomb. Tänk bara klunka med bison. Hallå. Akta upp CV så jag kan gå in och CV mot mig. Inne, inifrån. Bra eko. Känn till att. Så vi satte en som lyssnar på main och kör på fyra rampen direkt. Jag har en digel. Jag kan sitta med. Ja, gör. Vad sa du? En main och... Jag kom bara rampen. Fredde main fyra rampen. Inte på rad alltså. Zigzacka lite alltså. Inte på rad. Flash ute. Dubbla. Massa steps ute. Kör du ner eller? Knäpp han innan så när han är inne på mig. Jag går ner på er. Skadad. Ja, två hugger. Bra. Bombhugger, jag går ner.
Ni har en AK att jobba med. Två AKs. Två. Akta nära sikt. Bomb has been planted. Nej, det är ändå. Är det ändå? Spela safe nu så. Så, nu tar vi 12 raka, kom igen nu. Jag har inte råd med det. Det är ingen som har. Ja, det räcker alltså. Vi kommer inte behöva det för nu. Snullar de här i munnen, kom igen. Snullar de överallt, kom igen nu. Jag hoppar ner floor alltså. Jag låter dig hoppa. Oj, knarrappe. Jag flashar knarrappe. Jag gör det inte hoppa. Kan vi inte med hjälp? Jag har knarrappe. En ute. Han kommer med mig. Flash. Inne klart, jag är en som inne. Nej, men jag är ett OPC, en klart. De HS är. Jag är utmakad, någon jävel. Vart är du? Jag kom upp sen. Snäck. Jag har två flash on smoke. Throwing flashbang. Smoke. Yeah. Oh. Nice. Defusing the bomb. Så jävla snygg. Fick Martin. Jag behöver dropp. Alla behöver dropp typ. Jag köper. Lägger den. Kan jag ta den där, eller har alla? Ta du. Ska jag ta den? Hänger ner. Jag hänkar ytter nu om jag hänger med dig. Jag står och petar över. Ja. Du är själv inne nu, tänk på det. Förra fattig. Två inne. Ja, en sajt, han är död. En knarr, en blå. Jag ser ingen. Han dör för en knarr. Snyggt. Skada knarr. Nere. Han är knarr. Asså, sitta han kvar. Han gick in i knarr. Han är lite uppe. En till skada. Nej, det är synd. 3-2, vi är inte bakom det. 2-9 men... nästa. Ja. Köp någon lätt alltså. Jag kommer inte ha råd att sätta. Nej, men jag köper lätt. Så satsar jag eller? Nej, satsa in. De verkar ju sig in så här. Jag tror att det är så smakar de mot vem. Smak faktiskt. Så går de ut när vi har inne. Det är nere. Ser ingen lobby. Det är nere trapp. Tre ute. Ingen lobby. Gå ner. Den är nere. Fyra ute. Nere secret. Jag står vänt. Akta en grill alltså. Nej, jag aktar upp faktiskt. Här. Ännu vänt. Runt vänt. En är skadad. Två vänt ute. Över dig också. Bakom sidan. Nice. Fett. 3 mot 2. 2 kvar. Fönster en. Han var ju vänt. Sönder. Så vi knullar. Han hade bara haft mer HP alltså. Får sig väl då. 3-5. 3-3 men. Kör väl. Nej, jag kör inte läcka alltså. Let's go. Jag kommer agda yard. Försöka hoppa ner blå. Jag går in gula och plockar honom. Där ser jag. Oh, 4 eller 3 ute. En till, eller en vi. En bakom mig. Jag ser inte mycket. En är nere, minst. En till. Två till nere. En går vänt, en går trapp.
Vänta, vänster. Trappen. Eller fönster. Nere. Standardplan, standardplan. Där har ni. Jag sitter nere. Vänta på utsmoken. Håll honom så han inte kan gå ut. Men den blir... Snyggt nice. Grabbar. Fan vad snyggt. Diffusing. Skitbra klubb. Fan är det med dina high-fives, John? Ta i lite, kom igen. Ta till fem då, boys. Kom igen. Lätt runt lätt alltså, kom igen. Bomb has been diffused. Counter-terrorists win. Kom ihåg, Kitta, man behöver. They're gonna wish they were never born. Droppa floor. Laying down smoke. Throwing smoke. Gul, gul. Echo, echo, otrymme. Nervänt. Dant B. Ja, en har kvar. Floor. En till floor. Bra. Bakosyl. Jag tar den. Den gul. Blå. Nej, jag var uppe floor. Just new push mark. Tiden. Diffusing. Defcam. I'm diffusing the bomb. Oh no! Stämmer då. Det behöver droppa om eller vi checkar kanske. Fan vad flyt de har med sina jävla digels alltså. Det är två som har råd alltså. Jag kan lägga en. Nej, jag kanske magsjuknar. Jag lägger på. Eller fan. Jag kanske magsjuknar. Go, go, go! Vi är inte tillbaka med rundorna, kom igen. Smoke! Jag är beredd på knallen. Throwing smoke! Smoke rör. En är på silo, main tag. Två, en där. Nice. Snyggt. Jag droppat TV. Där med. Snyggt. Jag flashar mot UG. Ge main start för dig. Nej. Jag kan vara UG. Nej. Ja, två är T-röd. En till, en till, en till. Snyggt, John. Jag flashar ut jag. Åh, herre. Gul, gul, gul! Jag som visar en T-röd. Någon grims alltid. En ligger för lobby. Och en yard. Kommer in. Main skada, main skada! Snyggt! Där main. Sista main. Main. Bomb main, han har bomb. Han bikar yard. Secrets. Han var vänster tidigare. Trettio sek. Riktigt. I'm defusing the bomb. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Lägg en. Ska jag ta lägg en? Oj, John, eller har vi någon uppe på CV? Ja. Kan du smoka knallen direkt när du kör ofta ut den? Ja. Go, go, go! Alltså det hjälper egentligen bara dem, men ja, man gör det. Eller jag egentligen inte om någon står utanför där och väntar. Laying down smoke. Deploying flashbang. Laying down smoke. En in i blåa. Knarr också. Ja, knarr. Ner i vänt. Båda ligger i vänt. Knarr. Eller bomb ligger blå. Bomb ligger blå. Bomb ligger blå. Bra. Jag håller jag flashar. Flashbang. Flashar två vän. Deploying flashbang. Jag sitter inne i garage. Håller är det CP-vit? Är det jag håller, jag håller, nej, nej. Jag håller vänster vän. Jag håller TV-vänt, jag håller TV-vänt, jag håller TV-vänt. Där TV-vänt. Är sista verkligen nere? Sista 100% nere eller vad? Jag håller... Så jag såg båda gå ner, men jag kan gå ner. Snyggt, grabbar. Jag har en AK åt någon, alltså. Jag också. Eller vill du ha den? Vill du AK'n eller inte? Ja, jag tar den. Jag köper mål och lägger den i knall.